Gustav Samuel Magnusson, det blir förlust på bortaplan mot Jönköping Södra. Hur ser du på matchen? Vi är bra i 35 minuter så de får sitt 2-1 mål. Då viker vi ner oss och de tar över och vinner. Vad gjorde ni rätt de första 35 minuterna? Nej, men vi får ut bollarna på kanten, får in dem ner, får dem bakom och utmanar på kanterna. Får in dem, vinner boll och sådär. Som man gör när man är bra. Och sen så tappar vi allting. Vi får inte upp bollen, vi slår den på dem. Vi vinner inga andra bollar, vi viker ner oss. Finns det någon förklaring till varför ni viker ner er som du säger? Jag vet inte, vi tål kanske inte det där jävla målet, 2-1 målet. Vi måste kunna ta det och jobba vidare. Det gör vi inte idag, det kanske är det, jag vet inte. Så jag lycka till och fortsätt jobba på för att vända trenden. Det ska vi göra, tack.